Jag kom precis in här. Och det ser verkligen ut som skit här. Och det luktar rutten frukt. Men jag har ju inte varit hemma liksom. Överhuvudtaget de senaste veckorna typ. Jag har inte sovit hemma. Vad fan har du sovit då? Jag har sovit hos en polare. För att jag... Åh, säkert att det är en polare. Men... Det finns inte chans i helvete att jag ska få för mig att dejta igen nu. Alltså jag är så jävla fucking trött på det. Nej, men jag har ju sovit hos en kompis i flera veckor typ. Så att jag har ju inte sovit i min egen säng på hur länge som helst. Jag har en för lite bäddadress. Och bäddadressen är ju inte direkt såhär asbilliga. Så att... What the fuck are you doing with your home? Jag kom på nu att jag har ju typ inte visat er mitt hem sen jag visade er den... Helt tom. Så det här blir väl en typ en apartment update. And sorry for looking like a piece of ass, but that's who I am. Jag definierar mig nu mera som en piece of ass. Bra att ligger underkläder på golvet. Och vad, din hyllan där, ska jag liksom få upp den någon gång eller? Mm. Målarfärg har jag kvar för att jag skulle ju måla i köket. Gjorde jag det? Nej. Hur är du då känd men fattig? För det är verkligen det jag är känd men fattig. Det här är jackan som jag fick från Lisa Ankerman hos Sailor May. Och det här, den här jackan har jag använt varenda dag typ sen jag fick den. I love this fucking jacket. Finns länk ner i beskrivningen. Ifall det skulle vara sugna liksom. På att köpa likadan. Nu är det ju Black Friday alldeles strax. Eller Black Week som man till och med kallar det. För att det är en hel vecka som det bara är så jävla billigt. Här hänger alla rockar som jag fick från henne också. Tyvärr så är de här rockarna för kalla nu. Alltså det är verkligen så här. Alla de kläderna och de outfitsen som jag fick från Lisa. Det är outfits som jag gärna har velat ha på mig. Men de är för kalla. Jag hade frusit ihjäl om jag hade haft på mig de outfitsen. Tyvärr. Men jag tänker att till våren kommer det vara... Flippin' perfect. Här ligger en massa trosor. Because I am a disgusting bitch. Använda, är de här använda? Nej. Alla gör sådär, okej? Okay? Don't judge me. Jag gjorde i alla fall en sak när jag var hemma sist. Och det var att tvätta. För att tvätta kläder har jag typ inte gjort på en månad. Man bara, ja men, bra gjort. Jag har keps på mig hela jävla tiden. Och jag vet att jag har det. Men det är för att den här utväxten är inte rolig. Eller nu ser ni den inte så jävla tydligt i det här ljuset. Men jag har en blond utväxt som... som inte matchar så bra med liksom resten av året så att säga. Men jag täcker den genom att ha den här fantastiska kepsen på mig. Och som tur är så älskar jag den här kepsen. Så. Jag blir toanödig när jag vill det som minst. Fast när vill man i och för sig bli toanödig? Typ never. So I gotta take shit! Det är som så att jag har... en flygplats in i mitt badrum. Hejsan. Säg mig hur. Hur lyckas man vara så här stökig? Trots att man inte ens är hemma. Ursäkta, vem slängde in tredje världskriget i mitt sovrum? I did not ask for this. Det börjar bli dags att göra någonting åt detta. Men jag måste äta någonting först, för annars kommer jag typ få tantrums. Jag köpte mig fet jävla tvättmedel. Bara för att det är fan mer ekonomiskt att ha en stor tvättmedel. Jag mår bra att du går iväg och pratar med det! Jo, jag sa det. Det är ju nästan bättre att köpa liksom stor tvättmedel för att... för att då räcker det längre helt enkelt. Man behöver inte köpa små hela tiden. För att det är inte så ekonomiskt. Jag tror att den sista vi vänder oss till för att få ekonomisk hjälp inte. Det är dig faktiskt. All right. Let's fucking do this. Nu ska jag göra mina äggmackor. Mina älskade små äggmackor. Hon sa inte... till mig vad hon hette, men jag knullade henne ändå. Ja, det får bli en äggmacka då, antar jag. Får vi svälta? I don't care when I'm with my baby. All the bad things is pain. Hälften av maten jag lagar hamnar liksom utanför kastrullen. Eller, ja. Ni vet. Ni vet. Something smells like dead children in here. Det är för övrigt fredag idag. Jag gör detta på en fredag frivilligt, fattar ni det? Och så röker mina grannar i fläkten. Som vanligt! Skohall! Skohall! It smells like a public restroom! It smells like a public restroom! Jag har tagit ginger shots och jag har märkt att jag har klarat mig väldigt bra undan ifrån... Nu måste jag ta ett trä när jag säger detta, men... Jag klarar mig väldigt bra undan ifrån... förkylning som jag har sett att många har haft nu. Jag har faktiskt klarat mig
från förkylning hela hösten. Men jag har lidit av depression istället, så jag vet inte om det är bättre. Jag klarar mig från förkylning hela hösten för att jag har druckit ginger shots. Och det var ju jävla bra av dig då, Bente. Fan, grattis. Ska du ha medalj? Det är så mycket grejer här. Vem har än så mycket grejer? Av någon anledning så är det liksom hundhår på bordet. Har jag en hund? Nej. Men däremot har min brorsa en hund, så han brukar ju vara ibland, så... Jag vet inte hur jag tänker nu, men... Aj, fuck! Det är inte bra ändå, visar det sig. Men jag behöver inte ha hela bordet utfällt. Jag kan ju bara ha halva bordet utfällt, så att jag har lika mycket plats. Jag kan göra så här. Åh, så fint! Och så har jag en duk här. Här är det också så här random hörna. Vad fan? Alltså, det är hår! Det är en badmöss, jag vet inte fan vad det är. Och just det, fan, den här måste jag ju betala. Jag har för övrigt ställt av min bil. För alla er som inte verkligen måste ha en bil för att ta er till typ jobb eller så vidare. Jag rekommenderar verkligen starkt att ställa av bilen under vintern. Jag fick tillbaka 1200 spänn på skatt och försäkring. För att jag ställde av min bil. För att jag ställde av min bil, fattar ni? De 600 spänn måste i för sig gå till det här nu, för att... Och lite signeringskort. That is not even me anymore, så jag måste skaffa mig nya signeringskort. Det här är från Hey You. De kan jag ju faktiskt lägga typ här. Because I will never use the... Oops. Greta Thunberg! You did not see that. Vad fan? Limstift. Men alltså, det är alltid bra att ha en sån här korg för typ sån här skit. Så man bara så här lägger nycklar i, och nu ska jag sätta timer. Skitsmart att ha, jag rekommenderar verkligen att ha en sån korg någonstans. Bara man kan lägga typ, det är såhär, en all round korg så att säga. Ett vuxenpoäng av mig att ställa av min bil, och dessutom miljövänligt. Antar jag. Vad ska ni shoppa på Black Friday? Jag har aldrig haft pengar på Black Friday eller Black Week. Så att jag har aldrig kunnat utnyttja den veckan så att säga. Förhoppningsvis kanske jag har lite pengar nu. Men hur som helst så skulle jag verkligen tipsa er att köpa typ julklappar på Black Week. Och de bästa julklapparna som jag har att erbjuda är från partypungen. Här har jag något som jag själv skulle typ behöva egentligen, men den här kommer jag nog ge bort. Man sätter den liksom på nacken om man typ ligger i sängen eller om man sitter på tåg eller någonting, om man inte orkar. Alltså ni vet, det är så många gånger som jag har suttit på tåg och bara velat kolla på typ Netflix på min telefon, och så kan jag liksom inte... Så ställer jag upp den så här, ni vet, man viker ner det här bordet och så bara... Man blir så irriterad varje gång, så då framförallt är den här perfekt. Det har jag fan inte tänkt på. Vet ni vad, jag tror fan jag behåller den här själv. Jag är en sån som älskar typ onödiga prylar. Eller prylar överhuvudtaget, så... Signalen. Nu måste du visa mig. Alltså det är så många som har som undrar. Jag ska visa er hur man gör, för det är så jävla enkelt. Nej, men ärligt talat, julklappar, om det är, alltså om ni är som jag och min familj och gillar typ saker. Så julklappar på partykungen. Alltså jag tipsar hårt. Jag tatuerade mig igår. Igen. Tanken är att jag ska täcka hela den här armen. And I'm on my way. Okej, ditt jävla skabbluder. Hur mycket pengar ska du ha då och vart? Jag älskar att betala de här. Det är så jävla roligt. Så jävla roligt. Alltså jag älskar det. Men det är ingen annan än ditt eget fel, Bente. Nej, men jag vet. Men det är inte mindre irriterande för det. Och jag tycker faktiskt att de överdriver som fan ibland med vissa av de här. Så här tusen spänn för att man stod för nära en korsning. Man bara, ursäkta. Did someone die? Nej. Just det. Vart hamnar de här pengarna? Vad används de här pengarna till? Jag skulle faktiskt vilja veta det. Parkeringsböters pengar. Jävlar, den som får in de pengarna. Jag antar att det är felparkeringsavgiftsskiten som man ska betala in den till. Vänta. Mm. Jag hade den sparad, för att det har ju hänt några gånger. 600 riksdaler ska du ha av mig. Ah! Mm. Varför ska det vara så jävla svårt att riva sönder dem? Nej, okej, okay, skitsamma. Jag slänger den bara. Nu är det ur vägen i alla fall. Fan, vad skönt! Den har legat där i den korgen och bara... Ska du inte betala mig eller? Ska du betala mig? Och jag har typ inte fått pengar förrän idag, så att jag inte kunde göra för det. Men nu är det klart. Skönt i alla fall. Skönt, asskönt, skitskönt, skitkul! 600 spänn rakt upp i arslet. Ja, men jag kanske... Jag ska bara visa er hur det ser ut här inne. Jag har ingen taklampa i mitt vardagsrum.
Men det gör inte mig någonting, för jag hatar, alltså jag hatar taklampor. Okej, jag ska visa er lite snabbt hur det ser ut i det här vardagsrummet nu. Nu är det stökigt, så jävla stökigt var det faktiskt inte i och för sig då. Hur som helst så har jag fått upp, jag har fått hit en soffa. Jag har fått hit ett bord. Soffan och bordet är från min kompis. Det här bordet är ifrån Ikea och jag vet att det är många som frågar mig faktiskt. Var har du fått bordet ifrån? Men det här bordet är från Ikea och det här bordet får man liksom, man får inte bara den här delen utan man får liksom en... ett halvt bord till som ska vara över typ så här. Så här ser det här bordet ut när man köper det, men jag har bara fått liksom den lilla delen och det gör inte mig någonting alls för den här andra delen var skitstörig ändå. Men det är i alla fall från Ikea det här bordet är för er som undrar. Jag har fått orkidén ifrån Linnea också som är min kompis. Jag har faktiskt fått upp en TV. Den här TVn var inne i mitt sovrum först. För jag tänkte att ja men jag vill ju kolla på TV i mitt sovrum och nu har jag jättefula hål i min vägg här istället. Först tänkte jag sätta TV:n här men så kom jag på att eller min granne kom på det för han hjälpte mig att få upp TV:n. Kylen är på andra sidan den här väggen. Så jag tror inte det är en bra idé. Jag bara fan. Och så tänkte jag men jag vill inte ha en så liten TV här inne. Men den funkar faktiskt här inne. Man ser ju perfekt. En Rick and Morty tavla som jag själv har ritat. Vilket mästerverk. För övrigt, den här bilden har ju jag fan tatuerat in på min arm. Jag ska visa er. Oh shit. Holy fuck, jag har inte tittat på den idag. Men den är helt svart. Ni bara, åh herregud, den är ju helt becksvart. Ja, men det är för att jag har en, jag vet, ni ser inte det, men jag har en plast över, jag kände typ inte att jag hade plasten över mig. Jag har plast över här som är lite speciellt, det är som ett klistermärke. Och den ska man typ ha på i flera dagar, sa han. Den hjälper tatueringen att läka ordentligt och det rinner inte och det svettar. Alltså gud, den här tejpen är i och för sig jättebra. För nu kommer det liksom inte in några bakterier på den. För den här, jag har liksom en tejp. Bit ovanför, jag vet inte om ni ser det men jag har typ som en plast över som man har klistrat på. Och den plasten liksom gör att det är inte plast för ibland tar de ju bara så här folieplast och tejp. Men det här var verkligen så typ som ett klistermärke som man bara satte på. Det har inte försvunnit av svett, det kommer inte in några bakterier, det har inte kommit in någon ludd på den. Den rinner inte, den är inte vid, blöder inte det. Så jag tatuerade mig igår. Jag vet inte vad det är för dag idag när jag släpper det här men jag tatuerade mig den 14 november. Och jag känner typ inte ens av att jag tatuerar mig för att jag har den här jävla plasten på. Anyway, här är mitt sminkbord. Och här har jag Richmond & Finch skal till en iPhone 11 som jag tänkte att jag skulle beställa. För nu har jag faktiskt betalat av min iPhone 8 helt. Så att jag ska beställa en ny telefon. För att min telefon är ju trasig. Vad händer med att äta, Bente? Ja, men jag tänkte väl kanske att jag skulle göra det nu. Ser ni sprickan? Jävla skit. Hela baksidan. Ja. Fan vad mycket jag har babblat i den här videon. Det är helt sjukt. Ja! Dags att diska. Jag hatar den här adaptern så jävla mycket. Som ni ser den lyser. Men när man stoppar in den i väggen så lyser den. Och jag hatar det. När jag ska sova. För jag är verkligen en sån där som jag kan inte sova om det är ljust. Alltså jag kan inte sova. För jag minns när jag var på Lisa Ankarmans 30-årsfest i Uppsala så sov jag och Tom på hotell och då var det typ som en liten dosa på väggen som jag tror man reglerade typ så här AC:n på. Den hade en liten blå lampa som lyste upp hela jävla rummet. Så att jag var tvungen att hänga typ ett klädesplagg över den för att det inte skulle lysa. För fan, jag kan inte sova om det inte är typ becksvart. Men jag hade passat bra som vampyr, det är helt sjukt. Clean kitchen. Jag brukar alltid ta köket först när jag ska städa för att köket är det tråkigaste. Diska är liksom det tråkigaste. This is the worst room. Alltså, wow. Jag tänker att jag ska bädda om. Alltså jag vill ha lite mer julfeeling. Tror det eller ej. Jag hade faktiskt tänkt att jag skulle julpinta igår. Jag har aldrig gjort det förut när jag bort själv. Det där. Jag har egentligen två tecken till sängen. Men jag behöver ju verkligen inte två tecken. För jag sover ju här själv. Så. Men jag tänkte att jag skulle göra lite fancy. Men det här med det blev ju jättemycket fulare bara. So now this room is finished. Jag behöver... Den här lampan är väldigt mysigt. Om man släcker här så blir det ju liksom mysigt så här. Ljus gör ju väldigt mycket liksom. Jag är väldigt glad att jag satte igång och målade det här rummet direkt när jag fick lägenheten mer eller mindre. För att de här väggarna var pissgula förut. Och sen här har jag liksom min YouTube-hörna.
Alltså, jag gillar ändå min YouTube-hörna. Här har jag liksom mitt skrivbord. Nu är kattväggen alltid jättemycket i vägen. Jag har lampan typ rakt i ansiktet när jag filmar, som ni ser. Skitstörigt. Och här har jag lite fanart som ni har målat av mig. Åh, det här var den bästa dagen i mitt liv när jag vann mina Heyu-priser. Fan, det syns inte vad det står. Men ja, jag kan inte komma över att jag faktiskt vann årets profil. Och det var liksom den dagen som jag typ upptäckte hur lite jag uppskattar mig själv. För att jag bara, ja men det finns bättre. Alltså fattar ni, det finns bättre YouTubers, det finns bättre influencers. Jag gör inte det här på rätt sätt ändå. Alltså folk, alltså vet så här, jag blir väldigt mycket sådär. Det går runt väldigt mycket såna tankar i mitt huvud väldigt ofta. Och det är jättestörigt. Jag försöker inte tänka så, men det tror jag fan med att vi alla gör någon gång emellanåt faktiskt. Så att det är, ja, det är verkligen bara hjärnspöken. Vet ni vad, jag tror att jag gör så att jag lägger duken på bordet. För jag tror fan att det blir lite mysigare. Jag behöver som sagt en matta till det här rummet. Jag behöver ganska mycket till det här rummet. Men jag vill ju måla här inne innan jag börjar sätta in en massa grejer. Så, och det målar gör jag ju aldrig. Och jag förstår inte varför jag inte gör det. För att det är verkligen bara en, två och lite det här, alltså tre väggar. Jag behöver inte måla här, jag behöver inte röra det här än. Och just det, jag måste lägga in kläderna jag fick från Lisa också i garderoben. Nu har jag väl mer eller mindre typ fixat allting förutom mitt sminkbord som alltid är så äckligt. Alltså, åh! Jag fick ett paket! Och jag tror att detta är Kammis egna bikini. Alltså att en bikini från hennes kollektion. I think I'm gonna try it out. Ursäkta, nu blir det väldigt naket här, men jag älskar designen på den här jävla bikinin. Pornografi! Nu har jag noll tits, men det gör fan typ ingenting i den här bikinen. Bikinen? Det här är den enda bikini jag tyckte att det inte stör mig att jag har små tits. För att jag brukar ärligt talat, nu vill jag inte uppmana folk med små bröst att nödvändigtvis göra detta, men jag personligen tycker att det är snyggare med större bröst. Och jag brukar ha silikoninlägg i mina bikinis bara för att det ska bli typ en illusion av att jag har något här. Men i den här bikinin så tycker jag fan inte att det, jag tycker fan inte att det behövdes i den här. Och den är glittrig som ni ser. Den här glitterdetaljer. Det finns i beige också, det finns i andra färger, det finns andra designer också. Det finns en som har en ännu högre midja, tror jag till och med. Men jag valde den här för att jag inte så glad i trosor som går ända upp hit. För att då ser mina ben ännu längre ut än vad de behöver se ut och vara. Jag är helt såld på den här bikinin, bra jävla jobbat. Bra jobbat Cammy, I love this. Passar på att byta tröja, för det här är min absoluta favorittröja att ha på vintern. För jag fryser inte ett skit i den. Och det är jättemånga som undrar vart jag fått den ifrån. Oh my god, var har du fått ifrån? Jag tror att jämt innan eller precis efter nyårsafton så köpte den här i Stockholm på H&M. Och när jag köpte den så var det den sista kvar i den butiken. Så jag vet inte om den överhuvudtaget finns kvar. Men om jag lyckas hitta den här tröjan på nätet någonstans så länkar jag den i beskrivningen. Men om den inte finns länkad så har jag inte hittat den, okej? Och jag förstår att ni är sugna på att ha en sån här, för ni ser ju hur mysig den är. Hur som helst, det var en dag i mitt liv. Hoppas i alla fall att ni tyckte den här videon var underhållande, även om det inte var som vanligt. Så hörs vi snart igen helt enkelt. Glöm inte att följa mig på Instagram och Snapchat. Hej då, vi ses, säger farväl, god natt.